Välkomna till Mitt i Schack. I veckans avsnitt så berättar vi bland annat om resultatet för Gibraltar Masters. Anand och Carboy gjorde reklam för tåg i Spanien. Och ett reportage från McCully Peterson om uppgörelsen i Tata Steel Chess. Som utlovat kommer vi i öppningsskolan fortsätta med analysen av Berliner försvaret, som alltså är en variant inom spansk parti, eller Roy Lopez som öppningen också kallas. Därefter kommer ni att utmanas av Antonia att under en minuts tid lyckas lösa ett schackproblem med matt i tre drag. Och i vårt schackhistoriska segment så bjuder professor Dr. Arne Johansson på en historisk återblick av Stockholms schackförbund i anledning av förbundets 100-årsjubileum. Den regerande världsmästaren Viswanathan Anand och ex-världsmästaren Anatoly Karpov spelade schack på snabbtåget AVE mellan Madrid och Valencia som ett led i en marknadsföringen av de nya tågen. Matchen ägde rum den 2 februari klockan 10.30 då spelarna startade matchen med traditionsenliga handslaget på tågstationen i Atocha i Madrid. Den första matchen spelades i ankomsthallen var Karpov som spelade vit höll Anand till oavgjort. Efter det gick båda spelarna ombord på tåget för att spela en simultan mot 9 av tågets passagerare. Klockan 13.30 anlände tåget till Valencia i Chacuin Sorolla Station där 2 spelare som valts ut av Anand och Karpov spelade mot varandra i ett parti schack med hjälp av de 2 världsmästarna. Dagen avslutades med ännu ett snabbschacksparti mellan Anand som spelade vit och Karpov som spelade svart och också det slutade oavgjort. Eventet anordnades av det spanska järnvägsföretaget Renfe och idén var att kombinera snabbschack med den fasligt snabba hastigheten på tågen som rör sig i 350 km i timmen. Armeniske presidenten Serzh Sargsyan omvaldes som ordförande för det armeniska schackförbundet. Valet ägde rum i Tigran Petrosians schackhus. Efter valet utdelade president Sargsyan medaljer till vinnaren av det armeniska mästerskapet, stormästaren Robert Hovhannisyan, samt silver- och bronsmedaljörerna, stormästarna Samvel Terksaksynian och Saven Andreasyan. Serzh Sargsyan är Armeniens 3:e president. Han vann presidentvalet i februari 2008 med stöd av det konservativa republikanska partiet i Armenien. Han är den viktigaste motorn för schacket i landet och ett av skälen till den enorma tillväxt och framgång som schacket har sett på senaste tiden i Armenien. Vasilij Ivanchuk vann en smidig vinst mot Daniel Friedman i den sista ronden i Gibraltar Masters medan Nigel Short slog Viktor Bologan. Således så slutade ukrainaren och engelsmannen på första respektive andra plats, båda på ett övertygande sätt. Nigel slutade en halv poäng bakom Vasilij men en hel poäng för den närmaste konkurrent. Veteranen Viktor Korchnoi hade ett flyktigt tillfälle att besegra Paco Vallejo Pons med glans men missade den och förlorade så småningom partiet. Vasilij Ivanchuks rankingprestation var hela 2968 med 9 av 10 poäng. Både Nadezhda Kosintseva och Salome Ilija spelade remi i den sista ronden och vann därmed stormästarnormer. För Kosintseva var det den 3:e och sista som krävdes. Grattis! The Tradewise Gibraltar Masters har den högsta rankingpriserna i världen. Den högsta gruppen, spelare rankade mellan 2500 och 2599, tävlar inte bara om de ordinarie priserna utan även om ett första rankingpris på 3000 pund och ett andra rankingpris på 2000 pund. Nana Jaganidze vann priset för bästa damspelare på 10 000 pund. De bästa unga schackspelarna i Kern County kommer att utnämnas den 20 mars på Foothill High under The Kern County Scholastic Kindergarten to 12th Grade Chess Tournament. Omkring 100 elever från 10 publika och privata skolor kommer att delta i den årliga turneringen enligt eventets organisatör Wade Tavern. Tavern sa, det här är en uppvisning av de schackförmågor som många av våra lokala elever har och vi är ivriga att se den höga kvaliteten på både det individuella och lagmästerskapet som vi förväntar oss i år. Efter 13 ronder av tufft spel så slutade Hikaru Nakamura som ensam vinnare i A-turneringen i tävlingen Tata Steel Chess var han avslutade med totalt 9 poäng och med endast en förlust och då mot turneringstrean Magnus Carlsen. Andra platsen tog sig av världsmästaren Viswanathan Anand. I B-turneringen så delades första platsen mellan de 2 stormästarna Luke McShane och David Navarra, båda med 8,5 poäng.
Trots att David Navarra kom på andra plats efter särskiljningen så kommer både han och McShane att bli inbjudna till A-turneringen nästa år. C-turneringen vanns av Daniele Vocaturo. I think I speak on behalf of all the grandmasters when I say that the organization here was first class. Coming from the United States, where chess isn't quite as popular as Europe, being here in Vaikanzee and just seeing the passion that everyone has for chess, for the tournaments, for all the groups, and it's something special, and I would just like to thank Tata Steel, as well as all the other sponsors who were involved, everyone with the organization, because this event is simply something special, and hopefully I'll be here next year to defend my title. Either way, I'm just glad that I won it this year, and I'd just like to thank everyone who was involved. Thank you. Videon från turneringen har producerats av Macaulay Peterson. I förra veckans avsnitt så analyserade vi Berliner försvaret, något som vi kommer att fortsätta med även denna vecka. Till skillnad från förra veckan så kommer vi dock inte att analysera vad som händer efter svarts nionde drag springer till E7, utan istället så kommer vi att få se på vad som händer om svart spelar löpare till D7 i det här läget. Draget är kanske inte det mest populära, men det spelas relativt ofta. Så Alfred, kan du förklara varför svart spelar det här draget? Tanken bakom det här draget är ganska simpel. Helt enkelt att skapa en flyktplan för den svarta kungen på damflygeln. I det här läget är den svarta kungen ganska utsatt. Genom att använda sina torn kan nämligen vit bygga upp en attack via D-linjen ganska snabbt. Men efter löpet till D7 så kommer svart vara före om vit bestämmer sig för att anfalla. Om du kommer ihåg förra veckans avsnitt så var vits tionde drag H3, vilket det även är i den här varianten. Men till skillnad från förra veckans avsnitt var draget spelades i defensivt syfte, så spelas det nu med ett huvudsakligt offensivt syfte. Nämligen att förbereda G4. För man måste komma ihåg att vit har en bondemajoritet på kungsflygeln, vilket innebär att vit kommer vilja rikta sin attack dit. Här kan svart spela kung till C8 och därmed fortsätta med flykten av kungen. Men bättre är att här spela H6. Ett simpelt drag vilket hindrar en hel del på kungsflygeln, som till exempel springer till G5 efter kung till C8. Man bör känna till att i det här läget fortfarande inte är säkert var svart ska placera sin kung. För såväl som man kan spela kung till C8 så kan man även spela kung till E8. Så att här spela kung till C8 skulle vara lite som att visa sin hand i ett parti kort. Efter H6 så är den vita svartfältslöparen utan en direkt framtid på kungsflygeln, och vit behöver ta fram en annan framtid för denna. Och det sker genom B3. Även om draget inte på minsta sätt hotar den svarta kungen, så är det dags för denne att flytta till C8. Man skulle kunna undra varför, men det är så att bland alla de olika drag som svart kan spela så avslöjar i detta läge kungdraget minst. Detta då en flytt av löparen på F8 skulle vara en större förlust för svart än om man flyttar på kungen, då löparen har många fler rutor och möjligheter att välja mellan. Kungdraget föredras även då det är dags för svart att dra igen sin plan, nämligen att skapa en solid ställning så att vit inte kommer att kunna göra någonting. Vit spelar här det föga överraskande löpare till B2, och svart kontrar här genom att spela B6, vilket bygger ett utrymme för den svarta kungen. Men utöver det att hjälpa kungen att placeras längre ut på damflygeln, så syftar även draget till att koppla ihop tornen. Frågan gällande vilket torn som ska ta över D1-fältet besvaras enkelt genom att flytta på A-tornet. A-tornet används då vits plan är att attackera i centrum och på kungsflygeln, och när tornet stod på A1 så bidrog det inte till denna plan på något vis. Men tornet på F1 däremot bidrog till attacken,
då det lade grunden för en möjlig framtida attack med F-bonden. Det här draget är även anledningen bakom varför vit inte tog på D-linjen förrän nu. Vit väntade på att öppna upp vägen för A-tornet. Utöver att vara ett smart strategiskt drag så förhindrar det svart från att spela kung till B7, då vit efter det skulle kunna ta med sitt torn på D7. Istället ska svart spela springa till E7, ett drag som kan vara svårt att förstå. Men det är det endast nu, då man inte vet vad svart försöker att uppnå. Vit spelar här torn till D2, vilket förbereder för en dubblering av tornen på D-linjen, och svart spelar C5. Som du nu kan se så flyttade svart springaren på E7 för att nu efter C5 förhindra vit från att placera till exempel sin springare på D5. Nu följer torn F till D1 och svart spelar löpare till E6, det mer centrala valet mellan löpare till C6 och E6. Man kanske kan tycka att draget är skumt. Varför spela C5 om man ändå tänkte placera sin löpare på E6? Svaret är att man inte spelar C5 för att skapa plats för löparen, utan för att hindra springaren på F3 från att placera sig på D4, varifrån den skulle täcka E6-fältet. Men med det så avslutar vi vårt analyserande av den här öppningen, och nu är det alltså dags för Antonia med schackproblemet. Varsågoda! Förra veckan så tog vi en titt på Magnus Carlsens vinstparti med en riktigt finurlig kombination i slutet. Och idag så tänkte jag att vi ska rikta blicken mot en av världens starkaste kvinnliga spelare. Jag pratar självklart om Alexandra Kostanjuk. Här har vi den för detta världsmästarinnan från 2008 som spelar under mottot att skönhet och intelligens visst kan gå ihop. Ja, här har vi helt enkelt en stor förebild för världens alla schackspelerskor. Kostanjuk är nämligen känd för sitt aggressiva spel och framgångar i blixtpartier, och det är just ett sånt parti vi ska titta på idag och hitta de tre avslutande dragen i. Partiet spelades mellan Kostanjuk och Anna Orsenina i det europeiska mästerskapet i blixtschack i Minsk 2001. Kostanjuk spelar vit och mattar i tre drag, så nu är det dags för er att sätta på blixthjärnan och hitta den här matten. Lycka till! Vi ska ta och titta på tre alternativa drag i den här ställningen som man mycket väl skulle kunna tänka sig spela, i alla fall i en första anblick. De här dragen, det är tornet slår tornet på C8, tornet slår G7 och damen slår G7 med en schack. Så vilka två kandidatdrag kan vi stryka bort? Ja, vi börjar med att i alla fall testa tornet slår C8. Vi ska först och främst här notera att svart står sämre i den här ställningen och att hon därför skulle uppskatta det här torndraget. Och anledningen, ja, den är ju enkel. Det är nämligen så att hon nu kan spela remischackar. Det vill säga att hon kan tvinga fram en remi genom att tvinga fram samma ställning tre gånger i rad. Och det gör hon ju med damen till F3-schack, tornet måste till G2, damen till D1-schack, tornet till G1, damen till F3-schack. Ja, ni förstår. Det här betyder att vi nu istället testar nästa drag, nämligen tornet slår G7. Idén bakom det här draget är ju att spela tornet slår H7 schackmatt. Men också det att om nu tornet skulle slå G7 så utför man en hel del byten som leder fram till att vi sen kan spela upp bönderna på damflygen. Trots att det här är en vinnande plan för vit så är den en aning långsiktig och den ger ju oss inte schackmatt i tre drag precis. Dessutom så kan ju svart efter det att tornet slår på G7 helt enkelt spela damen till F1 schack, och då har vi ju inget annat val än tornet till G1. Och så blir ju vi schackmattare med damen slår G1 schackmatt.
Så nej, det här är inte rätt drag heller. Det Kostenjuk spelade i den här ställningen var det oerhört starka draget damen slår G7 schack. Schacken hindrar svart från att spela de här remischackerna som vi visade tidigare och tvingar henne att ta damen. Nu fortsätter vi med att tornet slår C8 schack. Ja, svart har ju inget annat alternativ än att blockera schacken med tornet och då spelar vi tornet slår G8 schackmatt tack vare den starka tornlinjen på G-linjen. Ja, Kostenjuk är alltså inte bara en otrolig schackambassadör utan som vi såg även en oerhört stark schackspelerska som inte räds damoffer i viktiga partier. Det är precis den här typen av schackproblem ni ska ta och titta extra på för att förbättra era taktiska uträkningar. Nu ska vi göra så att vi backar tillbaka tiden till början av 1900-talet då Stockholms schackförbund bildades. Och det ska Arne berätta mer om i kvällens avsnitt av schackhistorien. Så varsågoda! Stockholms schackförbund grundades den 28 januari 1911 och det var något som Schackets kulturhistoriska sällskap uppmärksammat och tagit initiativet till att 100-årsjubileet skulle firas ordentligt. På ett möte den 23 november 1910 så enades man om stadgar med mera. Och den 28 januari 1911 på restaurang Tattersall grundades Stockholms schackförbund. Ludvig Collin var ju motorn bakom det här och det mesta annat som skedde i Schack-Sverige vid den tiden. Han tog också hand om ordförandeklubban redan i interimstyrelsen och behöll den ända till sin död 1939. Idag så innehas den klubban av Sven Gunnar Samuelsson som lett förbundet ända sedan 1990. Ja, initiativet att fira 100-årsjubileet togs för ungefär 2 år sedan. Och anledningen att ta det i så god tid var att SKS med Peter Holmgren som pådrivare hade ambitionen att ge ut en minnesbok över Stockholmsschacket fram till 1911 och förbundets första 100 år. Vi tvivlade nog lite till mans att detta gigantiska projekt skulle kunna genomföras. Men med finansiering garanterad från förbundet och Peters enorma envishet så blev det till slut en bok som blev färdigställd. Dessutom i tid till 100-årsfirandet. Boken ser ut så här. Och det är en lunta på drygt 500 sidor. Och ett antal olika personer har bidragit till boken, men det stora skrivjobbet det har Peter Holmgren gjort. Boken innehåller en kort beskrivning av schacket i Stockholm före 1911 och sen en ingående beskrivning av schacket i Stockholm decennium för decennium. Dessutom finns porträttbeskrivningar av alla 62 schackspelare som erövrat Stockholms mästartiteln under de här 100 åren. Ja, vi kan väl här i all korthet nämna att den första Stockholmsmästaren var Gustav Nyholm som sedermera också blev den första Sverigemästaren. Och Erik Lundin, ja, han sticker ut som suveränen i den här samlingen med sina 9 Stockholmsmästerskap. 100-årsjubileet firades med en middag och bankett för 80 personer på Ingenjörsvetenskapsakademins lokaler på Grev Turegatan. Ja, det är nämligen IVA som idag äger Tattersalls salonger och maten i den här festvåningen serveras av restaurang Grodan. Så här såg det ut i banketten i den flotta salongen och tittar vi från andra sidan det närmaste bordet så ser vi värdinnan Inger Hedman och Rolf Littorin, nestor i Schackets kulturhistoriska sällskap och bland mycket annat Stockholms schackförbunds ordförande under perioden 1969-1977. Peter Holmgren ser vi sittande 3 från vänster i den här bilden och han fick nöjet att dela ut den färdigställda boken till alla närvarande. Den delades dessutom ut i en specialgjord tygkasse med den här loggan på. Ja, annars så var det många som kände sig kallade att hålla tal och underhålla med många minnen från förbundets verksamhet och schacklivet i Stockholm genom åren. Och gratulationstelegram hade också strömmat in från våra nordiska grannländer.
och diverse gåvor överlämnades till förbundets ordförande Sven-Gunnar Samuelsson. Annars inleddes middagen med den schackintresserade Staffan Scheja som underhöll gästerna med ett stycke av Franz Liszt. Avslutningen av middagen höll också hög musikalisk klass och den lika schackintresserade Mikael Samuelsson underhöll gästerna med en Bellman-tolkning. Ja, mätta och nöjda med mat och andlig spis och droppade gästerna av fram emot småtimmarna, även om man såg många bläddra och sluka innehållet i den välmatade jubileumsboken. Ja, även om det ännu inte hunnit bli småtimmar så avslutar vi här för idag och återkommer med ett nytt tema nästa vecka, så vi ses då. Med det så tackar vi för oss och vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi ses då. Hej då!